Tjena, Johan från Init här. Vi står på Computex-mässan i Taiwan och vi står på vid Asus ROG Monter. Här har vi GX 800 som är efterföljaren till förra årets GX 700 som vi också gjort en YouTube-unboxing på. Det nya här är att det är mekaniskt tangentbord, 18-tums skärm. Du kan köra dubbla av Nvidias senaste grafikkort. Och hela systemet är på 600 watt. Så du behöver faktiskt till och med lite extra strömförsörjning till datorn. Och det är samma dockningssystem då som vi kör, som GX 700 körde. Tangentbordet är även RGB-belyst. Det här är alltså Asus nya GX 800.